Men det är alltså egentligen emot reglerna, och de reglerna ska vi debattera nu. Moderata ungdomsförbundets ordförande Erik Bengtzboe är här, och Socialdemokratiska ungdomsförbundets ordförande Gabriel Wikström. Välkomna. Och jag vill börja med att fråga dig, ni stödjer de nuvarande reglerna. Ni tycker att det är bra, eller ja, det funkar att en ung människa ska gå i 3 månader och innan det kan bli frågan om någon insats. Varför? Alltså, vi kan konstatera att systemet verkar ju inte fungera riktigt perfekt, men vi backar absolut ett system där, så att säga, stöd ska man få från dag ett, men insatser ska riktas till de som verkligen, verkligen behöver insatserna. För att de flesta unga får ett jobb snabbt ändå, då ska man inte låsas fast i insatser. Utan de ska riktas till de som står längst från arbetsmarknaden och de som behöver dem mest. Vad säger du om det? Ja, det är ett sjukt system där man som ung arbetssökande inte kan få hjälp från första dagen, utan måste vara arbetslös i 3 månader innan man får någon som helst stöd. Det ska inte behöva vara så att man ska få ett inslag i Aktuellt för att kunna få hjälp från Arbetsförmedlingen, utan det ska man ha från dag ett, och det är en misslyckad politik från regeringen. Varför är det bättre att gå i 3 månader utan möjlighet att praktisera till exempel? Alltså, nu ser ju inte regelverket ut som så att det ska gå och vänta i 3 månader utan att praktisera eller utan att få insatser. Utan de som anses vara i behov av insatser ska kunna få insatser och kan idag få insatser redan från dag ett. Men rent generellt sett så, ja, av den enkla anledningen att dels om insatser ska ges till alla, så att säga, stöd ska alla få, men insatser är något helt annat vi pratar om, exempelvis praktikplatser eller utbildning. Och anledningen till det är att om alla ska få insatser från dag ett, så kommer det urholka resurserna från de som behöver det. Men det drar också bort folk från arbetsmarknaden. De flesta får jobb inom ett par veckor. Om de istället ska vara i insatser, så kommer de inte kunna söka arbete. Det Erik säger är ju fel. Det är ju så att det är väldigt svårt att få insats från första dagen. Det var ju precis som vi såg i inslaget. Det är ganska många undantag. Och då tror jag att vi måste se att alla ska kunna ha rätt att få en individuell prövning. Man ska kunna få rätt till insatser från första dagen. Och vi från SSU, vi driver också att inom 90 dagar så ska man vara garanterad att ha fått antingen jobb, utbildning eller praktik. En så kallad 90-dagars garanti. Vi tror att det är mycket bättre. Vi tror att det är bättre att investera i unga människor och deras framtidsmöjligheter än som regeringen gör. Man ser dem ända som en kostnad och man struntar i dem de första 3 månaderna. Ni vill alltså både att man ska få insatser redan från dag ett om man behöver det, och man ska ha en garanti om jobb, utbildning eller insatser efter 3 månader. Ja. Vad säger du om det? Inom 3 månader. De vill alltså gå ännu längre. Vad säger du? Nej, alltså det som Gabriel beskriver är ju precis så som systemet ser ut idag. Man har rätt till individuell prövning redan från dag ett. Men man har rätt till insatser. Till insatser. Jo, om prövningen leder till att man anses att man har rätt till insatser, så ska man ha rätt till insatser. Ja, det är en liten, speciellt utsatt grupp som har rätt till insatser. Nej, alltså, Arbetsförmedlingen jobbar med ett prövningsverktyg där man testar vilket behov man anser att den enskilda personen har. Och om man då anser att den här personen behöver extra insatser, alltså praktikplatser, utbildning eller stödanställningar, så kan det redan skjutas in från dag ett. Det SSUs förslag säger är att alla ungdomar ska ha insatser från dag ett. Det är det uttryckligen står i förslaget. Och det skulle i sådana fall innebära dels att vi dränerar resurser bort från de som behöver det, men också att de som faktiskt har en ganska nära relation till arbetsmarknaden snabbt skulle kunna ta sig in, som vi ser idag får jobb på bara ett par veckor de flesta som har besökt Arbetsförmedlingen. Är det vettigt skulle att lägga pengar på folk istället som faktiskt kan söka jobb själva? Ja, som sagt, arbetslösheten är en jättestor kostnad idag. Den kostar mycket för kommunen, den kostar mycket för enskilda. Både i form av pengar men också i form av psykisk ohälsa. Så jag tror att det är riktigt att ge alla möjlighet till en insats från första dagen. Och vi ska också vara medvetna om att många unga som kommer in på Arbetsförmedlingen är ganska hoppfulla. Man har stora ambitioner, man tror att man kommer inte vara där så länge. Men trots de stora ambitionerna, trots att man kanske har bra utbildningsbakgrund, så är det många som fastnar i arbetslöshet just eftersom man inte får hjälp och stöd från första dagen. Men är det inte risk att det blir väldigt dyrt om alla skulle ha den här rätten från dag ett? Som sagt, arbetslösheten kostar oerhörda summor idag. Vi ser inte det här som en utgift för staten, vi ser det som en investering i unga människor, och det har Sverige råd med. Mm. Hörrni, nästan 150 000 unga är arbetslösa. Det är ganska många. Det är en allvarlig fråga. Vad är den absolut enskilt viktigaste frågan att göra någonting åt för att få bort det här? Alltså, det går inte att ha en enskild lösning för 150 000 personer som behöver olika typer av stöd och olika insatser. Det handlar om att bättre rusta ungdomar för arbetsmarknaden. Det handlar om att ha en arbetsmarknad där det finns fler arbetstillfällen. Det handlar om att se till att unga blir mer attraktiva på arbetsmarknaden, att det blir billigare och enklare att anställa. Men det handlar också om att se till att vi har en mångfald av arbetsförmedlare, så vi inte fastnar i den situationen vi har här, där arbetsförmedlingen uppenbarligen har misslyckats. Vi vet ju att det är framförallt 2 saker som gör att unga fastnar i arbetslöshet. Och det är att man antingen saknar
en arbetslivserfarenhet. Det andra är att man saknar gymnasiekompetens till exempel. Så vi tror att alla insatser måste rikta in sig på att ge unga en gymnasiekompetens och ge dem en arbetslivserfarenhet. Antingen via praktik eller via subventionerade anställningar. Det tror jag är vägen framåt och det är därför vi föreslår en 90-dagars garanti. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit. Tack.